I natt hade jag en dröm. Det var ingen rolig dröm, om ni tror. Jag drömde att jag var på ett släktkalas. Ett stort jävla släktkalas. Jag fattar inte varför jag var där. Jag var inte släkt med någon. Och kände ingen heller. Det var en dyster tillställning. Fy satan vad dyster den var. Jag fattar inte varför, men jag trodde det var mitt fel. Att det var så tråkigt där. Jag kände mig skyldig att lätta upp stämningen. Göra något roligt. Jag tänkte, jag kör bordstricken. Fast jag aldrig gjort det tidigare. Det var en jävla massa porslin på bordet. Som följde med när jag drog i duken. Herregud, polisen kom. Och det blev rättegång. Jag blev anklagad för grov oaktsamhet. Mot annans egendom. Det värsta man kan göra, sa de. Den är 200 år. Över 200 år. Det är ingen fara. Ska vi inte äta först? Det ska inte behövas. Jävla liv här inne! Advokat Åkerblom. Ja. Jag vill upplysa er om att inga tårar i världen kan påverka domslutet. Är det förstått? Har ni uppfattat? Ja. Fortsätt. Ja, herr domare. Det här är fråga om synnerligen grov oaktsamhet mot annans egendom. Synnerligen grov oaktsamhet. Servisen, den kom från min mormors mormors mor. Och den var över 200 år. Hur gammal var den, sa ni? Över 200 år. Ja, det blir livstid tycker jag. Räcker inte.
elektriska stolen kanske. Precis. Elektriska stolen. Ja. Elektriska stolen. Första, andra, tredje. Elektriska stolen. Det är som det är. Jag försökte slappna av. Den var från min mormors mormors mor. Och den var 200 år. Över 200 år. Över 200 år. Nu får du gå härifrån. Jag försökte slappna av, men nu... Försök att tänka på något annat. Elektriska stolen. Ingen fruktansvärd uppfinning. Hur kan människor komma på något sånt? Det är fruktansvärt.